Ibrahim Aldawoud som kliver in och nummer 70 minuter. Ja, bra City här. Adnan Shirak har kommit ur lite spelet. Mm. Kommer han förbi här? Ja, det är ett bra försvarsspel av Felix Wall, men det blir ändå hörna för Karlsson. Drar den på helvolley faktiskt där. Det måste ha varit en väldigt ren träff faktiskt. Då vänder City igen här då. Nu är det lite fram och tillbaka. Oj! Det där är en tackling. Kan det vara en varning också? Jajibuk. Där kommer det? Ostskivan fram. Ja, han ser ut att få, fick rejält ont. Ett rött kort. Fördel tecknar väl domaren där. Så bryter City högt upp och den passningen är ju briljant. Ingen offside. Har vi en reducering? Nej, det har vi inte. De har ju vaskat fram lite chanser. Sannoliken. Ja. Nu är det City för hela slanten här. Lite aggressivare sitter just nu. Ja, helt klart piggare. Där sitter ändå. Både med lägen och spel. Och en nedtagning. Mm. Det där är bra nu spelar. Ja, nytt sitter anfall på högerkanten här. Det går dessvärre inte fram där. Men så kom in från IK vet jag inte riktigt där. Hörnan är i alla fall slagen och där har vi ju faktiskt reduceringen. Jajamän. Visst är det så. Äntligen stämde en hörna. Ja, det var... Det tog ett par stycken, ja, men sen satt den. Ja, det var väldigt många hörner, men ja. Ja. 2-1 alltså. Välförtjänt måste man säga. Helt klart. Av Emil Fritzell, framspelad av nummer 4 Ibra. Bra krigat Ibra. Byte i IFK Eskilstuna. Då kliver Ibra.